Hur skulle du vilja beskriva koncernens utveckling under kvartalet? Ja, tredje kvartalet är ju vår bransch årets svåraste. Och den har alltså då en väldigt oplanerbar sommarsäsong i sig, i både i Finland och i Sverige, genom att vi då har ibland massa semesteruttag och ibland inte. Och vi kan inte styra det själv. Det är det ena. Och det som leder då till, det leder ofta då till att vi i juli månad och delar av augusti får ett väldigt tapp i intäkterna, medan de fasta kostnaderna ligger kvar. Och därför blir resultatet som det blir. Och det är ingenting vi kan riktigt påverka tyvärr. Alltså, vi kan påverka det på ett sätt, och det är att få in en väldig massa sommarfåglar som vi kallar dem i branschen, nämligen de studenter som jobbar hos olika arbetsgivare då, genom oss ute under sina semesterdagar. Det är en väldigt smal nisch. Det är ganska få köpare på den nischen. Men vi har några kontor som gör det, och de går väldigt bra under sommaren. För att då har vi har alla våra innemedarbetare på semester, vilket betyder att de inte kostar något. Och så har vi intäkterna, så de trillar nästan rakt ner på bottom line. Så det är bra. Men den är en alldeles för liten marknad för den sortens tjänster till att kunna kompensera för det stora semesteruttaget. Och därför så är den här branschen lite svår. Ursäkta, det är branschen lite svår och det här kvartalet lite svårt då, va? Men det är väl något som alla är medvetna om, och alla som följer den här sortens människointensiva branscher förstår det. Och då kan vi bara hoppas på att fjärde kvartalet blir lite bättre då, eller kanske till och med väsentligt bättre. Så att vi gör våra resultat i kvartal 4 och i kvartal 1, och så är kvartal 2 lite sämre och kvartal 3 det sämsta då. Men bortsett från det så vill jag säga alltså att vi har fått upp vinsten rätt bra jämfört med för ett år sedan. Så att en 40% uppgång i vinsten och en 35% nästan i uppgång i nettomarginalen är vi nöjda med. Du uppger att ni lider av att kunderna anställer era konsulter. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det är ju en klassisk högkonjunkturproblematik i vår bransch. Och det är alla konsultbranscher lider detsamma, nämligen det alltså att arbetsgivare vill anställa i högkonjunktur på grund av att de då har mycket efterfrågan på sina tjänster. Och så tror de då att den här högkonjunkturen ska vara väldigt länge, och så anställer de dem. Det är kanske inte världens smartaste grej, men så funkar arbetslivet, verkar det som. Det betyder alltså att de tar våra medarbetare som har varit inhyrt hos dem en kortare eller längre tid, och så anställer de dem. Och då måste vi delvis skaffa oss nya kunder. Då faller efterfrågan, och så måste vi också få tag i det som kallas, och då måste vi få tag i kandidater. Och i och med att då arbetsgivarna är ute och tävlar med oss då om att fastanställa, så är uppstår det då en kandidatbrist, och det gör alltså att vår tillväxt hämmas. Och det gäller bemanningsbranschen, det gäller IT-branschen och det gäller konsultbranschen i stort, ska jag säga, konsultsegmentet i stort faktiskt. Och det är både här och det är i Tyskland. Finland är ju inte det än, men så är det tyvärr. Tyskland fortsätter utvecklas stabilt. Vad tycker du är nästa steg där? Ja, vi har ju en långsiktig expansionsplan i Tyskland, och vi är, som jag har sagt ett antal gånger tidigare, väldigt nöjda med utvecklingen de senaste åren. Det har varit en lång resa, men nu har vi fått ett bra management på plats, och allt fler av våra enheter i Tyskland går allt bättre. Och jämfört med Sverige då, så har man alltså en väsentligt högre bruttomarginal i Tyskland. Trots denna hårda konkurrens så accepterar alltså marknaden en högre marginal än den gör här i Sverige. Så vi tänker fortsätta en försiktig och långsiktig strategi i Tyskland, hvor vi kommer att kanske lägga till ett kontor vartannat år kanske, så där i snitt. Och ta det väldigt försiktigt. Och skälet till att vi inte har gjort något tidigare, det är att vi har först nu de senaste 2 åren kommit upp på en lönsamhetsnivå i antal kronor, inte bara i procent, men i antal kronor, som gör att vi har råd och förmågan att kunna expandera utan att ta för mycket risker. Kan du ge din bild av branschens utveckling generellt under året? Det man kan säga om branschen då är att den är väldigt konjunkturkänslig, som sagt, men den består av 2 ben i huvudsak, och det är rekrytering och uthyrning.
Och uthyrning, den har då, när vi är i en sån högkonjunktur vi är, så har den en tendens att avstanna i sin tillväxt på grund av att våra kunder tar över våra konsulter till allt större grad. Va? Men då har vi rekryteringsaffären, som ju är en väldigt lönsam del av vår affär på grund av att vi har rätt, väldigt bra marginaler. Och det betyder alltså att vi kan växla allt mera resurser över till rekryteringsaffären och på så sätt hålla en lite mindre tillväxt än vi kanske hade tidigare i konjunkturcykeln, men vi kommer fortfarande kunna leverera bra resultat. Det vi också jobbar med nu, i och med att vi har så väldigt bra efterfrågan på våra tjänster, det är att jobba med marginalerna. Så vi höjer priser och vi ser till att vi på så sätt får en tillväxt på bottom line. Det är vår ambition.